Nu står jag här med ett jättegulligt litet bord, sidobord, vad det nu kan vara för någonting. Väldigt gulligt i alla fall. Jag tänkte faktiskt att det här skulle bli lite plottrigare än vad det redan är. Och då har jag skaffat såna här träkulor. Och det jag gör är, jag ska trä de här små kulorna på ståltråd och sen ska jag limma fast dem. Då ska jag bara... Så då knipsar jag av en liten bit här. Så att jag har lite kortare att jobba med, för det blir faktiskt enklare. Och sen tror jag bara på kulor så att det blir tillräckligt. Jag tänker att min första sån här vända ska vara här. Så att kulan liksom går hela vägen runt benet här nu då. Sådär. Och så mäter jag ut då så att jag verkligen har rätt mängd med kulor. Ja, det här ser riktigt bra ut faktiskt. Och nästa jag sätter på några till här nu då. Och det jag gör härnäst nu är att lägga in en klick med trälim här runt. Och så är jag väldigt försiktig nu. Snurrar jag de här trådarna liksom, så att det här kommer sitta fast sedan. Jag vill inte att den här ståltråden ska synas, så för säkerhets skull så vänder jag in den så att den kommer på insidan. Och så försöker jag vika ner den här nu så att man inte sticker sig på den. Sådär, nu ska det här få stå och torka och likadant nu kommer jag göra lite överallt här och så sen ska jag börja måla det här. Nu då har allt det här limmet torkat och de här sitter som berget, de här små träkulorna. Jag vill att hela det här bordet ska se ut som att det bara var mörkt trä från början. Därför kommer jag måla det heltäckande med Miss Mustard Seeds Milk Paint, färgen Curio, den bruna färgen. Jag kommer liksom lura ögat så att det kommer se ut som att de här är utskurna i själva träet. Kommer få se, det är jättekul. Jag lyckades inte få bort den här, de här skruvarna sitter som berget och jag har ingen sån liten skruvmejsel så jag kommer bara måla över dem. Det kommer man inte heller tänka på sedan. Men i alla fall, det jag gör nu är att måla det här heltäckande då. Den bruna färgen. Jag har bindningsmedel här i för att jag ville slippa ner så mycket och det är ju ganska blankt material från början. Men ja, vi kör på. Jag tycker att de här träpärlorna faktiskt blev riktigt bra på detta. Jag har blandat till en omgång med Miss Mustard Seeds Milk Paint Shutter Grade som jag tänkte ha som toppfärg på hela det här lilla bordet nu. Men innan jag lägger på färgen så ska jag dra omkring med vaxpuckel nu för att underlätta
när jag vill slipa fram de här slipningarna sedan. Nu då. Så det jag gör över hela bordet, det är att dra mycket i kanter och sådär med min vaxpuck då. Sådär, och när jag har dragit med den så målar jag bara på med min Chattergrey här nu då. Och i den här Chattergrey nu har jag inget bindningsmedel i. För att det behöver jag inte ha eftersom att jag ändå vill slipa fram slipningar och sådär. Och nu till nästa del av det här lilla projektet. Jag kommer börja sandpappra och eftersom att jag har använt vaxpucken nu så kommer det vara lättare för mig att bara komma ner till det bruna färglagret som jag har gjort. Och då behöver jag liksom bara jättelätt. Jag trycker inte överhuvudtaget utan jag liksom bara... Och så kommer det bruna färglagret fram. Så det ska jag göra nu över hela den här byrån. Eller, det är hela det här bordet. Det är ingen byrå, det är ett bord. Nu som ett sista steg på den här så ska jag försegla färgen. Och till det har jag valt Miss Mustard Seeds Tongue Oil. För att jag tänker att det kan faktiskt vara ganska mysigt att kunna ha den här utomhusen utan några problem. Så att det fick bli en tongue oil. Och då tycker jag att det är klart lättast att använda en luddfri trasa. För att komma in ordentligt i de här så använder jag också en pensel. Men i första hand då den här trasan.